Hej, Magnus Karlsson heter jag. Och jag tänkte göra en ny video då. Det är ett litet spel jag fått hem. Som heter... Jag beställt från spelbutiken.se. Som är Evercade nummer 8 Megacad Studios Collection 1. Det är med de där... hemmagjorda homebrew-spelen som folk har gjort. Den är säkert kommer 2 år ändå, så jag tänkte chansa på att beställa dem på spelbutiken.se. Jag tror det ligger Varberg. De hade inte den på de andra hade inte den, så tänkte jag chansa att de köper. Den kostar 200 spel med fri frakt, mycket billigare ju. Den fanns inte någon annanstans, såg jag. Så att jag beställer den. Med Cat Studios 1. Ska vi titta på det för något? Ja, de här var, vad heter den, clamshell-askarna. Det ser ut som en mini Sega Mega Drive-låda ju. Och så kassetterna ser ut som, ja, vad ska man säga, Game Boy eller PS-spelare ju. Sätter man i dem så som fyller ut baksidan. Verkar funka. Och som alltid med en liten booklet ju. Man alltid fick 40 spelen ju. Till, ja. NES, Super Nintendo, Omega Race och så vidare. Vi ser vad spelar. Är det för många spelare på den? Det ska vara 10 spel på den. Detta är nummer 08. Det kan ju vara kul. Nytillverkade retrospelskall, alltså homebrew. Jag ser vilka det är. Coffee Crisis. Ser ut som något, jag vet inte, något Beat'em Up-spel ser ut som, tror det. Brawler, ja det är Beat'em Up-spel. Vad är det för spel? Almost Hero, action-spel. Creepy Brawlers. Också Brawlers, alltså Beat'em Up-spel. Log Jammers. Sportspel, jag vet inte vad det är för någonting. Just a Duel, actionspel och plattformspel, Little Medusa, pusselspel. Jag vet inte, så lite ut som en Zelda tycker jag. Tensor. Tensor means Tensor in German, det är tyska, ja. Så. Jag vet inte, något vilda västernspel ser ut som. Multidude. Något actionspel, plattformsspel. Superpainter. Något plattformsspel. All the Towers. Ett pusselspel. Och så finns de andra spelen. 2008. Nummer 8 idag. Då är det bara väl en kassett jag saknar av de 16 första spelen. Ja, det var kul att få fatt i detta. Vi ser vad kan man bläddra så här också. Jag ser att det är rätt nya spel ju. Almost Zero 2016, 8-bits beat'em up-spel. Creepy Brawlers 2017, 8-bits beat'em up-spel. Coffee Crisis 2017, 16-bits beat'em up-spel. Eller Brawler är väl samma sak. Just a Duel 2019, 8-bits plattformer. Logjammer 2017, 8-bits plattformar. Little Medusa 2018, 16-bits action-pussel. Multidude 2019, 8-bits plattformar. All the Towers 2019, 16-bits action-pussel. Super Painter 2018, 8-bits plattformar. Och Tanzer 2018, 16-bits hack and slash. Ja, det är sånt. Ja, det var säkert jättebra. Det är kul att så vi kan se till. Om det är så bra. Som vanligt, glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera på min kanal.
Och följ mig på Instagram, där heter jag Glory. Tack och hej då. Ha det gott, hej då. Hej då. Och så ser boxen ut med alla spelen. Ja. Ha det gott, hej hej.